man har faktiskt bara gjort mål på 9%. Så att ja, fast det har varit lite tunt sista matcherna. De har varit väldigt mycket hörna. Lång hörna på Johansson. Han är inne. Ja. Och Fransson som första skytt. Och sen har vi ju Kotliarenko och Rodell. Det är Rodell som lyfter klubban. Oj då. Ja. Oj. Det var en strut. Ja, ganska hård inspel och då är det svårt som rusare att hinna med. Han kommer en riktigt bra träff. Ja, väldigt långt in, han är nästan vid straffpunkten, han får dra till. Lindqvist, Infalin, Johansson, Fransson, Rodell längst bort. Det blir Fransson. Idag har de siktat in sig på hörnorna. Ja. Mm. Väldig utdelning idag. Ja. Varför jag gnällde innan första. Det är nog på Rödell en åkning in, skulle jag tro här. Ja, just det. Här kommer nummer 90 långt bort. Ja, det är utdelning på hörnorna. Ja, väldigt. Rodell får på en hyfsad träff som ligger och snurrar på mållinjen och där kommer Lindqvist igen och peta in den. Ja. Det är inte mycket som fungerar där nere nu i det blåa. Nej. Utan jag tappar bollen alldeles för mycket. Det är slarvigt om man spelar med för små marginaler och chansar lite grann. Mm. Nej, han bränner den. Det är en sån dag idag. Det är lite så. Lindahl in och slår en fin långboll. Han lägger den i stolpen, men... Ja. Bra räddning. Jag såg han att han skulle slå den till vänster av målvakten. Det gör han väldigt bra och läser en Westberg.